när jag låg i ambulansen, jag vaknade till lite grann och då kände jag inte mina ben och jag kände inte min arm för att jag hade förlorat så mycket blod så att kroppen stängde av de delarna. Ända sedan jag föddes så det enda jag tjatade om var att jag skulle börja köra cross. Och när jag var 2,5 så tog pappa av stödhjulen på min cykel. Så cyklade jag till grannen, cyklade tillbaka och så jag cross. Och fick en cross och jag och min yngre stora syster började köra tillsammans. I början så bodde jag i Hyssna. Det ligger 40 minuter utanför Göteborg. Sen när jag var 6 år gammal så flyttade vi in till Göteborg, Frölunda. Så där bodde jag tills jag var 16 när jag började crossgymnasiet. Det gav mig väldigt mycket att gå där. Eftersom min pappa är musikproducent så han har inte koll på vad man behöver träna på riktigt på crossen. Vi var mycket på träningsläger så han stod ju där och lyssnade lika mycket som jag för att han skulle lära sig så han kunde lära ut till mig sen på träningar också. Men när jag kom till crossgymnasiet så varje dag så hade vi tränare. De la upp träningsupplägg till oss och vilket gjorde att min utveckling gick bara spikrakt uppåt. Ja, det var jobbigt när jag slutade där för då visste jag att jag skulle lämna att ha de här möjligheterna att kunna träna så mycket som jag gjorde och flytta hem till Göteborg där vi hade ungefär en timme till närmsta crossbana, dåliga träningsmöjligheter och allt sånt där. Så det var inte så jättekul, men nu har jag flyttat igen och bor i Småland och har väldigt bra träningsmöjligheter här. Ja, jag har bara ett liv och jag vill göra det bästa utav det. Så jag flyttar hit och försöker träna så mycket jag bara kan för att det ska bli så bra som möjligt. Den här idrotten är ju ganska bred, men framförallt så tycker jag att Anton har ett otroligt stort hjärta för sporten. Han brinner för motocross och han vill göra en resa som alla kanske drömmer om men inte får möjligheten. Och han har kanske inte alltid de allra bästa förutsättningarna, men han har verkligen kämpat sig till varenda centimeter på banan och i sitt privata liv för att ta sig dit. Och jag tycker det är väldigt kul att kunna supporta någon kille som med lite tips och råd och driva det framåt med vad vi kan hjälpa till med helt enkelt. Ja, men han har ju, i den nivån han håller så håller han ju nationellt jättebra. Behöver inte öva på någonting. Men ska man komma längre, vill man bli bäst nationellt så har han ju allt att öva på. Det finns ju ingen specifik liten detalj utan han behöver bli bättre på att starta, han behöver bli bättre på att svänga, han behöver bli bättre på att hoppa. Egentligen allting. Men han har ju en väldigt god grund att stå på. Han har hjälpt väldigt mycket ska jag säga. Fått en liten annan blick på träning. Innan så var jag extremt mycket fysträning. Körde extremt mycket hoj. Var träning hela tiden vilket gjorde att jag i princip körde mig själv in i väggen. Medans Fredde är mer att all träning ska vara kvalitetsträning. Jag kan köra 5 dagar i veckan. Om bara 2 av de dagarna är kvalitet så är egentligen de här andra 3 dagarna helt värdelösa. Så han är mer, kanske träna lite mindre men det ska vara kvalitet. Självklart ska man träna mycket men det ska vara bra träning hela tiden. Det som värmer mig väldigt ofta om hjärtat är när jag ser på träningar hur han behandlar kanske en normal hobbyåkare, motionär eller barn när han tar sig tid.
låter dem prova åka hans hoj, hjälper dem med saker. Det tycker jag är väldigt stort av en elitsatsande ungdomskille. När vi kom upp lite i åldrarna och började elitsatsa så började det kosta extremt mycket pengar. Vilket har gjort att min pappa har satt sig i skulder och fått betalningsanmärkningar. Så han har offrat extremt mycket för att jag ska få köra. Det är jag väldigt tacksam över. Ja, jag har varit dålig på att söka mycket sponsorer när jag var liten, så det blev det att pappa fick betala väldigt mycket. Nu så jobbar jag mycket mer med sponsorer för att få runt det. De har offrat extremt mycket för att jag ska få vara där. Så det är jag väldigt tacksam över. Jag hade precis slutat 9:an och min mamma frågade mig vad det var jag ville göra på den här dagen. Jag hade ändå slutat grundskolan, så jag vill köra cross. Så då åkte vi ner till Varbergs crossbana och fick med oss min syster som inte hade varit med på många år för att hon skadade sig själv, bröt nyckelbenet och sen så ville inte hon vistas på en bana på många år. Så fick vi få med henne också. Och så första passet så kom jag snett i några dubblar eller waves som det heter. Och flyger av motorcykeln och så landar in i en vänstervall som ligger längre bort. Och delar levern på mitten, skadar njurarna, skadar mjälten och får väldigt mycket inre blödningar från detta. Jag hade extrem tur för ambulansen åkte precis förbi crossbanan utanför. Så de kunde komma direkt och hade inte de gjort det så skulle jag varit död då faktiskt. Jag tror de sa att skulle vi vara 2,5-3 minuter senare så skulle jag varit död. Jag förlorade extremt mycket blod och när jag låg i ambulansen, jag vaknade till lite grann och då kände jag inte mina ben och jag kände inte min arm för att jag hade förlorat så mycket blod så att kroppen stängde av de delarna. Jag trodde att jag hade brutit ryggen så då fick jag panik från det. Sen vaknade jag upp dagen efter och där de berättade vad det var som hade hänt. Så konstig man är så var jag glad att jag inte hade brutit ryggen, men det var en ganska allvarlig olycka. Jag är extremt glad att jag får vara här och få göra det jag älskar. Trots att det var en extremt allvarlig olycka och jag hade läkare som sa till mig att jag inte skulle köra cross igen. De sa, det var en läkare som kom fram till mig och sa att vill du ha ett långt och lyckligt liv så ska du sluta köra cross. Du behöver hitta någonting annat att göra. Och jag låg inlagd på sjukhuset några veckor så jag låg där och tänkte vad ska jag göra, vad vill jag göra? Och det enda jag kunde komma på var ju antingen köra cross, men det fick jag inte göra enligt läkaren. Så då tänkte jag, men då kan jag cykla downhill istället. Ja, men det är typ samma. Ja, men jag kan köra typ motard. Ja, men det är typ samma också. Ja, men det är nog cross jag ska hålla på med. Jag är väldigt tacksam och blir påmind ganska ofta av att det kan hända när jag är ute och kör. Och istället för att bli rädd då så blir jag istället tacksam för att jag får vara här och göra det jag älskar. Min dröm har alltid varit att åka över till USA, få köra supercrossen där. Och om 1,5 vecka så ska jag åka över dit. Jag var nere i Tyskland och körde en supercross-tävling och så på vägen hem så fick jag ett meddelande från Fredrik Norén att möjligheten fanns att jag kunde komma över, kunde få hyra motorcykel av honom och träna med honom och hyra buss av honom. Så kände jag att då gör vi det. Ska först köra en tävling i Danmark och sen på måndagen direkt efter så flyger jag över till USA och ska börja träna och köra några deltävlingar där. Det blir första gången jag åker över till USA. Förhoppningsvis så gör jag bra ifrån mig så att jag får möjligheten att åka tillbaka och eller kanske inte behöver åka hem. Det stora målet är ju att
lever på att köra framförallt supercrossen. Det är det som jag älskar mest. Jag älskar att köra motocross också. Men det är supercrossen som jag tycker är absolut roligast och coolast framför.